Socialtjänsten jobbar ju med några av samhällets absolut mest utsatta människor, och de har rätt till att få det stöd de behöver för att kunna ta sig vidare till ett självständigt liv och inte längre kanske behöva ha kontakt med socialtjänst eller andra stödinsatser. Och då är det förstås viktigt att vi använder de metoder som vi vet fungerar och som leder till att människor får de behov de behöver uppfyllda. Socialtjänstlagen är ju också förstås väldigt styrande för våran verksamhet, och jag tror att det kommer bli väldigt viktigt i den nya socialtjänstlagen att man byter ut begreppet god kvalitet mot vetenskaplighet och beprövad erfarenhet, därför att det kommer att leda till att socialtjänsten behöver utvärdera sina metoder, och det kommer också att leda till att man behöver ha en närmare kontakt mellan praktik och forskning. Ett enkelt sätt att hitta forskning, det är SBU:s kunskapssammanställningar, och det använder vi i Stockholm ganska mycket. En annan möjlighet som vi också använder är att ställa egna frågor. Det kan förvaltning och beslutsfattare göra, och då tar SBU reda på hur ser forskningsläget ut, och det kan vara ett bra sätt att snabbt få veta om de metoder man kanske planerar att införa eller redan använder har någon forskningsgrund. SBU arbetar för att ge vetenskaplig kunskap till socialtjänsten och sjukvården. Vi tar fram rapporter som visar vilka metoder och insatser som är mest effektiva för ett visst område och för en viss grupp. Som projektledare med fokus på socialtjänsten så arbetar jag tillsammans med sakkunniga, oftast forskare inom socialt arbete eller psykologi. Vi utvärderar vilken forskning som är välgjord och publicerar resultaten i kunskapssammanställningar. Vi vill att våra sammanställningar ska vara relevanta och praktiknära. De senaste rapporterna som jag har arbetat med och tagit fram har handlat om insatser till placerade barn och unga. Bland annat har vi utvärderat det vetenskapliga underlaget för behandlingsfamiljer, stöd till unga som flyttar från social dyngsvård och släktinghem. Målet med SBU:s arbete är att bidra till att effektiva insatser och metoder gör nytta i vardagen för brukare och klienter, som till exempel barn och unga, deras föräldrar, andra närstående och även för personal inom socialtjänsten. Våra viktigaste politiska redskap för att det ska användas metoder som bygger på vetenskaplighet, det är stadens budget och det är våra kommunala riktlinjer. Och vi har skrivit in att man dels ska använda metoder som har en forskningsgrund, och om det inte riktigt finns det än så ska man i alla fall utvärdera resultaten och undersöka, leder det till ökad självständighet för de som får stöd, leder det till att de här personerna som vi tillför faktiskt blir hjälpta. Vi på Socialförvaltningen i Stockholms stad har ett uppdrag att göra en omvärldsbevakning, och i det ingår det att ta del av Socialstyrelsens kunskapsstöd och ta del av SBU:s vetenskapliga kunskapssammanställningar. Genom det så sprider vi den kunskapen vidare till de chefs- och metodnätverk som vi har i staden, och där vi utgår från verksamheternas behov och försöker matcha det med det underlag som myndigheterna då har producerat. Och den här har vi nära dialog med våra politiker som ger oss då olika budgetuppdrag för det här ändamålet. I en av SBU:s rapporter har vi utvärderat det vetenskapliga stödet för placerade ungdomar med allvarliga beteendeproblem. Vi jämförde två metoder för hur man tar hand om den här gruppen ungdomar. Den ena metoden bestod av behandlingsfamilj och den andra var placering av ungdomarna inom institutionsvård. Ungdomar som har fått behandlingsfamiljsprogrammet, TFCO, hade mindre fortsatt kriminalitet, färre placeringar på låst avdelning än ungdomar placerade inom institutionsvård. Ungdomar i TFCO hade också bättre psykisk hälsa, färre kriminella kamrater
och använder narkotika i mindre utsträckning. De här fynden, att THCO troligen har mer effekt än institutionsvård, har visat sig i studier av ungdomar upp till 2 år efter att placeringarna inleddes. Här finns även en svensk studie som visar samma positiva resultat som de internationella. I Stockholms stad pågår utvecklingsarbete på flera områden. Ett konkret exempel är att vi har ett budgetuppdrag om att använda behandlingsfamilj istället för institution för barn och unga. Och det innebär ju att vi arbetar i enlighet med SBUs rapport om THCO. Ett annat budgetuppdrag vi har, det är att stödja barn och unga som är placerade och även utveckla eftervården i öppna former för barnen och deras familjer. Ett annat konkret exempel är att hjälpa barn som flyttar från social dygnet runt vård och att det gäller barn som inte har ett fortsatt vårdbehov, men att de ska få ett kompletterande stöd efter det att de har placerats. Vi ska också utvärdera en insats från SBUs rapport Stöd till unga efter placering i social dygnet runt vård. Den utvärderingen kommer ske i en svensk kontext här i Stockholms stad. Sedan år 2010 så finns det ett beslut från kommunfullmäktige om att använda SAVRU i Stockholms stad. Och SAVRU är ett beslutsstöd som tar sikte på risk- och skyddsfaktorer för unga som har begått brott. SBUs slutsats är att sådana metoder troligen ger stöd i bedömningsarbetet. Troligen innebär näst högsta graderingen. Därför har vi inom Stockholms stad satsat på utbildning i SAVRU för chefer och medarbetare genom de senaste åren. När vi ska omsätta forskning i praktiken så ingår det flera steg i en process. Till exempel chefsstöd, budgetering och långsiktig planering för att genomföra de här insatserna. Och det kan till exempel vara utbildningsinsatser. En utmaning kan vara att satsningarna och implementeringen ska hålla över tid. Och där är det en hjälp för oss att i den nya socialtjänstlagen så är förslaget att socialtjänstens arbete ska vila på vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet. Och det är en hjälp i vårt arbete. För oss har det varit en framgångsfaktor att våra politiker satsat långsiktigt och gett oss medel för det här arbetet över tid. SBU tar fram olika vetenskapliga kunskapsunderlag. På hemsidan finns en temasida om socialtjänsten där det finns flera intressanta rapporter. Bland annat om insatser i öppenvården för barn och unga och dess effekter. Vi har ett nära samarbete med våra systermyndigheter, bland annat Socialstyrelsen och Myndigheten för familjerätt och föräldraskapsstöd. På Socialstyrelsens metodguide i socialt arbete finns det mer information och kunskap om olika standardiserade bedömningsmetoder och insatser och deras vetenskapliga stöd. Socialstyrelsen tar också fram allmänna råd, föreskrifter och kunskapsstöd som bland annat bygger på SBUs vetenskapliga underlag. Vi ger också utbildningar, bland annat för verksamhetsutvecklare inom socialtjänsten. Där går vi igenom hur man hittar och värderar evidens.